Nu åtalas en man i Malmö tingsrätt för grovt bedrägeri efter att under en hel höst ha låtsats vara sjuk i cancer. Den åtalade mannen berättar att han under sommaren och hösten 2014 var djupt deprimerad men att han då inte fick någon hjälp av sin arbetsgivare. Därför hade mannen ringt in till sitt jobb och berättat att han hade fått cancer och var tvungen att ta behandling en gång i månaden. Mannen rakade av sig håret och förfalskade läkarintyg där det stod att patienten är helt nedsatt i arbetsförmåga. Men plötsligt en dag kom ett anonymt brev till personalavdelningen på arbetsplatsen där det stod att mannen ljugit om sin sjukdom. Mannen konfronterades då efter att efterforskningar hade gjorts där man kunde konstatera att läkarintygen var förfalskade och mannen sa då självmant upp sin tjänst. Den åtalade fick ut över 30 000 kronor i sjukersättning men mannen påpekar noga att det inte hade något ekonomiskt syfte utan menar att han mådde så dåligt och behövde pauser från sitt jobb. Mannen erkänner händelserna men nekar till brott.